God kväll och välkommen till Kvällstanker idag 2 januari. Roligt att se att du är med oss in i detta nya år på dessa kvällstankarna. Det är verkligen uppmuntrande att se att så många är med och känner att det är någonting man får genom det vittnesbud och korta andakterna och appellerna som jag får lov till att vara med och ge ut här ifrån Bengtsfors Missionskyrka. Ja, jag sitter ju inte i Bengtsfors Missionskyrka nu, det ser du ju. Jag sitter i mitt vante hörn hemma i vårt vardagsrum här föran julgranen. Jag har lyst till att bruka lite grann tid också först i dagens sändning och bara rätta uppmärksamheten mot denna bibelappen som jag pratade om igår. Ska inte säga jättemycket om det nu. Vill du veta mer om den så se på sändningen som jag hade igår, alltså 1 januari, så vill du få mer information om hur den funkar och så. Men jag vill bara säga att det är så viktigt att du och jag tar till oss av Guds ord. Och det som är det fina med denna bibelappen då, det är att om du har svårt för att läsa så kan du trycka på play. Det är som en gammal CD eller som en CD-spelare eller en gammal sån kassettbandspelare, vet du. Då trycker du på play och så kommer ljudet ut av telefonen eller plattan eller datorn din. Så det är ju fantastisk möjlighet. Har du problem och inte vet riktigt hur du ska få till att ladda in det, så hör av dig till någon som kan hjälpa dig. Det finns alltid någon som kan hjälpa dig och få detta till, vet du. För det är så välsignat gott att få lov till att läsa Bibeln och kanske till och med läsa den tillsammans. Vi ska också idag läsa dagens bibelapp, nej, bibelord i denne, från denna bibelappen. Det är från femte Mosebok, den sista Moseboken, kapitel 31, och då är vi mot sluten av femte Mosebok. Det är 34 kapitler i denna boken, och här är det Josua som blir Moses efterträdare, som vi läser om här i försten av detta kapitlet. Och här står det i vers 6, ett fantastiskt löfte till Josua och till Moses och till folket. Och där står det så här: var starka och frimodiga, var inte rädda eller förskräckta för dem, för Herren din Gud går själv med dig, han ska inte lämna dig eller överge dig. Fick du med dig detta? Jag läser det en gång till. Och ta det till dig, du som sitter och lyssnar i kväll eller i natt eller på dagen eller när det måtte vara du lyssnar på detta här. Var starka och frimodiga. Var inte rädda eller förskräckta för dem, för Herren din Gud går själv med dig, han ska inte lämna dig eller överge dig. Och vilket löfte vi kan få lov till att ta med oss in i 2021. Och nu i starten, vi står liksom i startgruppen, vi har så börjat att komma igång. Och det känns bra, tycker jag. Jag ser med förväntning och glädje fram till vad 2021 ska bringa. Och jag tror och hoppas att det ska bli ett välsignat gott år, oavsett hur det blir. Jag vet inte om jag alltid är optimist, men jag har i hvert fall en positiv tanke, för när jag möter och läser Guds ord så gör det någonting med min negativitet, vet du. Alltså, pratar du med min fru så vill du uppleva det att han pastorn, han kan vara både deprimerad och nede och missmodig och lite värt alltså. Men du vet, när jag öppnar Bibeln och läser, och så är det, kan det vara för dig också, du borde pröva det om du inte har gjort det. Så när jag börjar att läsa, jag behöver inte läsa så mycket nödvändigtvis, det är inte mängden det går an på, men jag öppnar upp bibelordet och jag läser det, och så står det här som vi läste idag: var starka och frimodiga. Finns det någon grund att vara svag då? Finns det någon grund att vara orolig? Nej, vi ska vara starka och vi ska vara frimodiga och vi ska få lov till att resa oss upp som ett Guds folk i denna nation, i denna världen, som ska få lov till att gå ut och vinna själer för himlen. Vi ska vara en stor skara som detta år också vinnes för himlen. Och så får ta emot Jesus Kristus och få lov till att fyllas upp av det ordet som vi läser, bibelordet med löfter, rike och mäktige för oss var
varenda dag. Ja, det är inte så att allt du läser är lika uppbygglig kanske alltid, men läs det ändå. Som ungdomsledaren sa till mig, vet du, när jag var tonåring och hade en liten bibelläsningsplan som heter Tenningsnöckan, heter på norska. Tenningsnöckan, vet du, du har vid tenningen på motoren en nyckel för att få upp den där, men detta här, det är, och det är liksom där det exploderar då, och sån är det med Guds ord, och så det är sån explosivt när vi får det inombords. Det, nu blir du kanske rädd nu om du inte har läst Bibeln för, men det är så explosivt för det sätter igång en process, vet du, och det var det som var tanken här för Israels folk och för Josua också, vet du, som Gud hade. Han hade tanke om att det skulle bli en explosiv reaktion där människorna skulle resa sig upp och gå med frimodighet in i den motgången, de svårigheterna och det som låg framför dem, för det vill 2021 också vara fyllt av. Ja, det är, jag skulle önska jag kunde lova dig någonting annat, men samtidigt så är jag så glad för att det är just så det är. Jag kan inte bestämma hur det ska bli. Jag kan inte bestämma hur du ska må. Men jag kan vara med på att påverka hur vårt 2021 ska bli. Och hur det ska bli framöver. För att när Jesus kommer in och när Gud flyttar in i mitt liv. Och får lov till att prägla mig genom ordet som jag läser. Då blir det ett liv, ett rikt liv som jag kan få lov till att leva. Nu ser du att jag tar fram gitarren igen och jag ska försöka sjunga en sång. Nu glömde jag stämma gitarren, men den håller sig bra faktiskt. Så det går bra, jag klarar mig. Lär mig att känna dina vägar och gå den tröstig skritt för skritt. Jag vet att vad jag fick i eje är borget gods och allt är dit. Men vill din stärke hon mig leda, jag aldrig fel på målet se. Och för vart hopp som dör här nede, får jag ett hopp i himlen med. Lär mig att känna dina tankar och överse och tänka dem. Och när i angst mitt hjärta banker, då må du kalle mot det fram. När jag har tänkt mig trätt till döden, si så vad du har tänkt, o Gud. Då kan jag se att morgonröden bak tvil och vånde väller ut. Men lär mig framför allt att känna din gränslösa kärlek. Den som kan tusen stjärnor tända når lyckens sol för mig går ned. Den törre tåren som den skapte och lägger såret som den slog. Den sväg går genom det vi tappte, den ger oss mer än den tog. Har denne sången som Jakob Pauli, den danske prästen tror han var. Dansk var han i hvert fall, jag tror han var präst. Skrev i 1902. Det var mycket väckelsestider på den tiden. Så många av sångerna i denna sångboken som jag har sjungit från så många gånger, det är sånger som är skrevet först på 1900-talet. I en rik väckelsestid där människor blev berört av Gud och människor fick uppleva Guds närhet och Guds omsorg i sitt liv. Vi ska be tillsammans också denna kvällen. Och jag har ett bönämne som jag vill komma med denna kväll. Vi har ju bett om det för. Och min far, han kom på sjukhuset här lika för nyår. Och han är inte bra.
Många ting som plagar honom, många olika sjukdomar som spelar in och virker på varandra. Prata med honom idag så vitt. Han orkar inte att prata så mycket. Han är sliten av mediciner och sjukdom och allt som är. Och det är lite tufft att sitta långt ifrån och inte ha möjlighet till att komma och besöka och så. Men jag kan få lov till att genom denna måten och nämna det och lägga det fram för dig också. Om du vill vara med och be för min far. Nils heter han. Så han är tacksam över att om du vill vara med och be, och vi ska be tillsammans nu. Kära Jesus, jag bara tackar dig för att vi kan få lov att komma framför dig med alla ting. Jesus, nu ser du min far. Du ser hur han har det. Tackar dig för att du är hos honom och han får lov till att vila i dig som han själv har sagt det. I allt som sker så får han lov till att vila i allt vad du har gjort och vad du gör för honom. Herre, vi vet inte vad framtiden vill bringa. Vi vet inte hur det ska bli med hans hälsa framöver. Men vi bara lägger han i dina smäktiga händer. Tar av honom du, så som bara du kan. Och så sitter det säkert någon här och ser på detta ikväll. Eller i natt, eller imorgon på dagen. Som lyssnar till och som känner att jag har också någon som jag gärna vill be speciellt för. Och tack Herre för att du ser till dem nu. Du vet om dem, du känner dem och du vill vara med och hjälpa igenom det som är tungt och svårt. Jesus, vi bara lägger det allt samman över på dig. Där kan vi få lov till att lägga det i trygg förvissning om att du tar av det på bäst möjligt måte. Och vi bara ber Herre Jesus, låt din vilja ske i mitt liv, i våra liv. Till alla oss som ser på detta här och är med om dessa kvällstankarna. Låt din vilja ske. I Jesu namn. Amen. Tack igen för att du är med. Tack för att du är med och ber. Och må Gud välsigna dig. Och jag ber bara om att du ska få sova gott i Jesu namn. När den tid kommer. Och går allt efter planen så är jag tillbaka igen imorgon kväll. Med nya kvällstankar. Men innan det så är det gudstjänst från Bengtsfors Missionskyrka. Det är klockan 09:30 imorgon tidlig, söndag alltså, 3 januari, så läggs det ut en gudstjänst som vi har spelat in. Där är du välkommen till att vara med. Det är jag som både predikar och sjunger lite julsånger då, så med flygle. Och du är välkommen till att ta del av den gudstjänsten också. Annars så är det digitalt bönemöte imorgon kväll klockan 20:00. Du går in på vår hemsida. Där hittar du en länk som du kan koppla dig på. Vårt digitala bönemöte. Du är varmt välkommen till att vara med. Självklart kan du sitta och be där var du är. Men om du vågar dig och gå lite ut i den digitala världen så är du varmt välkommen till att vara med oss en liten halvtimmes tid imorgon kväll, alltså klockan 20:00. Gå in på bengtsforsmissionskyrka.se så hittar du all den information och det du behöver att veta. Då säger jag bara ha en god natt och Gud välsigne dig och så ses vi igen imorgon. Hej då!